Hej alla! Jag gör den här videon för att dementera de djupt missvisande påståenden som Sveriges Radio P4 Kronoberg har gjort om mig, Ulf Erlingsson, Liberalerna. När skattefinansierad public service används till att på felaktig grund attackera en politisk kandidat, då är det inte bara en personlig sak, utan då är det en attack mot demokratin. Jag måste därför sätta ner foten och säga att här står det absolut inte rätt till. Låt mig dementera de två rena lögnerna som de framför. Låt oss för det första ta det absurda påståendet att jag skulle ha sagt att den svenska polisen tog order av Vladimir Putin. Vad jag faktiskt har sagt sedan många år tillbaka är att den internationella organiserade brottsligheten är ett hot mot Sveriges säkerhet på samma sätt som den har tagit över Venezuela. Och jag har också visat, baserat på våra egna underrättelseundersökningar i Operation Frihet i samarbete med hela den venezuelanska motståndsrörelsen, att Vladimir Putins hejdukar är direkt inblandade i den venezuelanska kriminaliteten. Och vi vet genom Bo Teutenbergs bok Palme omvärderad vilken inblandning som Ryssland har haft i svensk internpolitik ända sedan mordet på Olof Palme. Så jag kämpar alltså för att rädda Sveriges säkerhet. Och det är därför jag för fram den risk som Putin utgör och den risk som det utgör att polisen blir infiltrerad. Och det framgår av intervjun som SR klippte och dolde allting relevant för att göra ett karaktärsmord på en politisk kandidat som försöker att kämpa för att rädda Sveriges säkerhet. Och beträffande den andra punkten, att jag skulle ha pratat om att skjuta människor, det är lika absurt. Vad jag har gjort i mina videor är att prata om dels tekniska saker, rent intresse för vapenägare och jägare, men också om vikten av att man ska kunna använda självförsvar mot en regim som den venezuelanska, som skjuter på fredliga obeväpnade demonstranter, som torterar och mördar och avrättar. Och ja, jag har video på när de avrättar folk på öppen gata. Det är inte hyperbol detta. Detta är verklighet. Det är det verkliga livet. Och när jag som assistent, som rådgivare åt den venezuelanska motståndsrörelsen pratar om saker som dessa, ja, då gör jag det för att försvara människoliv. Det handlar om försvar av människoliv. Den som vill kan gå in och se att jag har faktiskt ansökt om vapenfri tjänst i det militära för att jag är så totalt emot tanken på att skjuta människor. Det är ren lögn det som SR skriver på sin webbsida och säger i sina skattefinansierade sändningar. Och eftersom Sveriges Radio ljuger på det viset så måste vi reformera detta system. Vi kan inte ha skattefinansierad propaganda i Sverige. Det har de i Venezuela. Och vi ska inte gå samma väg som dem. Och när jag är inne på Venezuela, jag kan inte nämna det utan att samtidigt säga min djupa tristessa, som det heter på spanska, för alla de drabbade av naturkatastrofer med den dubbla jordbävningen. Så jag följer den praktiskt taget dygnet runt nu med mitt nätverk in i landet för att se vad som kan göras, vad vi kan hjälpa till med. Men åter till detta. Jag har visat i mina videor över många år hur Sveriges Television, framförallt Sveriges Television, för Sveriges Radio har jag inte följt tidigare,
hur de manipulerar. Det var faktiskt just för att undersöka ett sådant dokumentärinslag som jag åkte till Catatumbo-området för att följa upp vad SVT hade gjort där. Dokumentgranskning tror jag det var, men jag är inte säker. Och jag blev faktiskt frihetsberövad av samma grupp som de som hade guidat Sveriges Television. Och det var ELN-gerillan som odlar koka, som framställer kokain i enorma kvantiteter. Det var det som SVT rapporterade felaktigt om. Så ja, SVT har rapporterat propaganda från knarkregimen i Venezuela. För de är intimt lierade med ELN. Det är samma internationella organiserade brottslighet. Och den yttersta beskyddaren för det är Vladimir Putin. Och mycket tyder på att den svenska polisen redan är infiltrerad. Och även Sveriges Television. Och läs Bo Teutenbergs bok Palme omvärderad. Ta inte mitt ord för det. Lyssna på en som verkligen var med. En underrättelseofficer. Och du ska se att läget i Sverige är allvarligt. Det är därför jag ställer upp till riksdagen. För att föra in lite sunt bondförnuft i detta. Och prata om den verklighet och de hot som vi i Sverige står inför. Och av någon anledning vill Sveriges Television och Sveriges Radio inte att detta ska komma till det svenska folkets kännedom. Så därför ber jag dig att dela detta. För den enda sätt som vi kan bryta igenom mediemonopolet, det skattefinansierade propagandamediemonopolet, det är med sociala medier. Så vi måste sprida detta på sociala medier. Jag lägger länken här till hela originalintervjun så du kan bedöma själv. Och jag har bett att de ska tala om vilka videor de baserar anklagelserna på och har inte fått. De kommer inte att kunna visa något citat där jag pratar om att skjuta människor. För det finns inte. Eftersom det är mot min innersta natur att skjuta människor. Om du vill rösta på mig, ta en gul valsedel. Skriv Liberalerna, Ulf Erlingsson. Jag står med på listan, jag har inte dragit mig tillbaka. Om du hittar en valsedel där mitt namn står som nummer 5 så är det bara att kryssa i den. Hittar du en valsedel där det står Liberalerna och en lista med namn där jag inte står med så kan du skriva till mitt namn längst ner så blir den giltig. Och med tillräckligt många personröster och tillräckligt många röster i Kronobergs län så kommer jag att kunna komma in i riksdagen. Och inifrån riksdagen kan jag ha en plattform för att föra ut dessa sanningar och bryta igenom mediemonopolet i Sverige. Och det är mitt mål. Att göra i Sverige vad Maria Corina Machado gjorde i Venezuela. Tack för att du lyssnar.